För när man är som mest stressad och utfasad, då brukar vi alla åka bort någonstans och vila upp oss. Och vår nästa gäst som vi ska ha med här, han befinner sig på ett hotell i Bulgarien. Och här ska vi då ha med oss vår kände kock Rickard Nilsson. Finns du med på tråden? Jajamensan, jag hör dig alldeles klart och tydligt. Härligt Rickard, hur mår du idag? Ja, men jag är alldeles utmärkt. Det är klarblå himmel, men dock inget badande, utan det är väldigt mycket jobb. Du, vad är det du har för dig i Bulgarien egentligen? Just för närvarande så håller jag och min kollega Claes Turesson på att utbilda köksmästare här nere på lite olika anrättningar och bufféer och så. Vad trevligt. Du, som kock så har du erfarenhet av att hålla många grytor kokande, rent bokstavligen. Och vi tänkte höra lite hur man lyckas med det, eftersom den situationen som då är en kocks normala arbetssituation påminner ganska mycket om vår mediasituation, vi som jobbar inom medierna. Man ska vara överallt på en och samma gång, samtidigt man ska ha ständig överblick. Så att vi undrar lite grann, hur gör man, hur gör du för att allt inte bara ska falla ihop? Det man kan säga om hantera mycket och snabbt arbete, det är väl egentligen att det enda sättet för oss i köket att få kontroll och styr på det är att man är väl planerad, att man helt enkelt planerar sitt arbete och gör så mycket förberedande moment som möjligt när man väl står i elden och kör, så att säga. Är det en skillnad här då liksom, mellan att lyckas okej och att lyckas jättebra? Du är en av de som har lyckats jättebra och vunnit massa priser och sådär. Hänger den skillnaden på, mellan okej och superbra på planering? Förlåt mig Anders, jag hörde inte riktigt vad du sa där. Är skillnaden mellan att man är bra och att man är väldigt bra, är det planering för din del i kocklivet? Ja, det är helt och hållet planering, definitivt. Jag kan ge ett litet exempel på det, och det är när jag tävlar till exempel i EM, Europamästerskapen i matlagning, så gjorde jag den tävlingen som om det vore tävling ungefär 25 gånger. På så sätt så kunde jag få fram ett körschema och vinna tid, så att säga, och sen samtidigt kunna göra mina rätter mer invecklade och mer precisa, så att säga. Så givetvis handlar det enkom om planering bara. Ju bättre förberedd man är, ju bättre resultat gör man. Jag tränade ungefär 800 timmar inför EM och lyckades vinna. Och jag tror mycket av det berodde på att jag verkligen hade planerat alla momenten och var väl förberedd helt enkelt. Ja, verkligen. Om man tränar 800 timmar så förtjänar man att vinna, tycker jag. Men du Rickard, hur hanterar du stress? För att du måste ju också bli stressad även om du planerar. Eller hur fungerar det? Ja, stressen, alltså för mig så finns det liksom lite olika typer av stress. Den här jobbiga stressen när man kan känna oro och så, den jobbar jag bort helt och hållet genom just planering och förberedelse. Det finns ingen annan utväg till det. Och sen kan man ju många tycka att bara för att man har hög fart och mycket att göra så är det en typ av stress. Men den tycker jag är rätt positiv. Men återigen, det gäller att man planerar hela tiden. Du, sen så är ni ju precis som på andra arbetsplatser, ni är ju väldigt många människor i köket. Och vi som ibland ser på den här typen av tv-program får ibland för oss att det ska springa en arg man och skrika svordomar till dem för att det ska få det att funka. Men vad är din viktigaste lärdom här när det gäller att hantera att man är många människor som gör något gemensamt? Ja, det för vår del i köket så är det ju en hierarki helt enkelt. Att man har chefer under sig som man delegerar jobb till, som sen i sin tur också delegerar vidare. Och jag tror det viktigaste för att man ska lyckas i team, det är att man vågar lita på varandra och att man har briefer hela tiden så att man jobbar åt samma mål. Men det är exakt samma där egentligen också. Det handlar i princip om planeringen. Är det väl planerat uppifrån och ner så brukar det flytta på rätt bra. Du twittrar ju själv flitigt och du har bland annat fina veckorecept som du skickar, weekly Twitter recipes. Och du känner ju faktiskt till vår värld ganska bra. Har du något tips
till oss. Vi är 350 stressade människor som sitter här idag i Malmö. Hur ska vi göra för att hinna med allting? Vi som inte har några underchefer att, i köket att skälla på. Jag tror man ska försöka vad det gäller Twitter tycker jag bara är en positiv grej. Det är klart att man får hantera Twitter lite grann efter den tiden man har. Ibland är man mer delaktig och ibland är man mindre delaktig. Jag tror, och där är det väl antagligen bara att meddela sig ungefär hur man funkar som människa. Och de man twittrar med, de förstår ju också förhoppningsvis då hur man har det, vilken situation man är i för närvarande om man twittrar. Men jag tycker det är rätt så stress. Alltså Twitter är ju roligt. Twitter är ju långt ifrån stress. Det är nästan tvärtom rogivande. Ja. Du, Rickard, då ska du få återgå till dina grytor här. Tack så hemskt mycket för att du ville vara med oss här i Malmö idag. Det var det lilla. Hoppas ni har det riktigt bra, att ni får en god middag ikväll. Tack så mycket.